För små och medelstora företag är det väldigt viktigt att kunder betalar fakturorna i tid. Annars kan det uppstå stora problem med kassaflödet. Om din kund inte har betalat din faktura ska du först påminna kunden om betalning. Påminn gärna ett par gånger och fråga varför kunden inte har betalat än. På så vis kan du få reda på vad problemet är. Ni kanske själva kan komma överens om en avbetalningsplan. Om kunden efter dina påminnelser fortfarande inte betalar, men inte bestrider fakturan, kan du gå till Kronofogden med en ansökan om betalningsföreläggande. Då kommer kunden tvingas ta ställning till ditt anspråk. Om kunden i detta läge bestrider fakturan kan målet överlämnas till tingsrätten för prövning. Många gånger leder förhandlingarna i tingsrätten till en förlikning där båda parter kommer överens innan en så kallad huvudförhandling. Det är oftast bra att få till en förlikning eftersom det begränsar risken för ett dåligt utfall och höga juridiska kostnader. Om kunden klart och tydligt vägrar betala fakturan ska saken tas direkt i tingsrätten. Kronofogden har inte mandat att avgöra vilken part som har rätt i en tvist. Om du upplever kundens bestridande av fakturan som helt obefogat kommer du ha goda chanser att vinna i domstol. Om motparten inte dyker upp till domstolen vinner du automatiskt genom att tingsrätten meddelar en så kallad träskodom. Det finns ingenting som hindrar att du hanterar en betalningstvist på egen hand. I de fall en tvist måste avgöras av domstol är det dock nästan alltid bäst att företrädas av ett professionellt ombud. Tack för att du tittade! Har du frågor om indrivning av kommersiella fordringar? Tveka inte att ställa din fråga i kommentarsfältet här på YouTube eller höra av dig till oss via vår hemsida. Om du tyckte videon var bra uppskattar vi om du ger den en gilla-markering.